Välkommen till den här lilla föreläsningen med temat Luther som rådgivare i smittans tider. Vi ska ta en titt på en vida spridd men kanske inte i alla tider så känd skrift som Luther skrev 1527. Om det är rätt att fly från dödlig pest. Här har vi originalsidan, omslaget på originalet. Ob man får dem sterben flien mögen. Och det är ett svar på en brevfråga från några präster i Breslau som hotades av pesten som Luther skriver det här, den här lilla skriften. Och intressant nog så finns det fortfarande en hel del att lära av Luthers resonemang tycker jag. För i den här skriften så låter Luther som en blandning av statsepidemiolog Anders Tegnell och en reflekterande teolog. Som resonerar lite hit och dit och väger saker mot varandra. Men ändå ger några olika råd. Vi ska ta en bakgrund. Den pestepidemi som drabbade Tyskland 1527 var en del av den stora pågående pestpandemin som ibland kallas för den andra pestpandemin. Den började faktiskt 1346. Digerdöden, den stora döden. Och den hade utbrott efter utbrott, den här pestsmittan, ända fram till 1840 i Europa. Sverige drabbades sista gången 1710 till 1713. Och den här pandemin, den orsakades av en bakterie som man numera vet såg ut så där. En liten elak bakterie. Och den här lilla bakterien kunde ge olika typer av pester, pest och kommor. Man kunde få böldpest, man fick bölder över kroppen. Man kunde få lungpest, det var när bakterien infekterade lungorna och då kollapsade lungorna. Eller man kunde få blodpest, då hade bakterien gått in i blodet och man fick blodförgiftning och dog. Dödligheten var mellan 30 och 90%. Beroende lite grann på hur man blev smittad, om det var bölder eller om det var lungorna eller blodet som drabbades. Man räknar att totalt så avled åtminstone mellan 30 och 40 miljoner i pestsmittor under den här perioden. Och periodvis så var det en tredjedel av befolkningen som dog. Så det här var alltså en pandemi som var oerhört mycket mer hotfull än den pandemi vi nu har. Vid Luthers tid så hade man ännu ingen tydlig kunskap om hur smittan spreds. Men man hade förstått att hygien hjälpte. Och man hade förstått vikten av att vara försiktig med vad man andades in. Och på 1600-talet, alltså århundradet efter Luther, så hade man utvecklat en slags skyddsdräkt för läkare. Så de såg ut som någon slags fåglar närmast. De hade en invaxad lång fotsidrock. De hade skydd för ansiktet och de hade en slags glasögon kan man säga som de kikade ut genom. Och så andades de genom en näbb. Och den här näbben, den var fylld med starka doftande örter som till exempel mynta. Man kunde ha vitlök i dem och andra saker som man trodde var välgörande mot smittan här. Luthers egen familj hade drabbats av det här, Luthers uppväxtfamilj. Så två av Luthers bröder hade avlidit i ett utbrott av pesten ungefär 20 år tidigare. Och det var ungefär samtidigt som Luther gick i kloster, strax efter att Luther hade gått i kloster som de avled. Men året är nu alltså 1527 och Wittenberg såg ut något i den här stilen på den här tiden. Det var en liten stad som dominerades av universitet och kyrka och ett slott. Det här året, 1527, hade varit ett tungt år för Luther och hans familj. Han hade
Han var ganska nygift. Han själv hade varit oerhört sjuk och han trodde faktiskt inte att han skulle hämta sig från den sjukdomsperioden han hade haft tidigare under året. Och hans ettårige son Hans hade också varit oerhört sjuk. Käthe var gravid. Hon bar på deras andra barn som skulle födas mot slutet av året. Och utöver det här så var Luther inblandad i oerhört slitsamma kontroverser som han brottades med. Bland annat med Zwingli angående nattvarden. Men nu hade i alla fall Luther hämtat sig från sin sjukdomsperiod och då slår pesten till. I augusti, närmare bestämt den 2 augusti, så började folk i Wittenberg insjukna i pest. Och försten som styrde, han hette Johan, kallades för Johan den ståndaktige. Han beordrade den 10 augusti alla lärare och studenter att lämna staden och söka sig till säkerhet. Allt arbete i universitetet skulle flyttas till en ort som hette Jena, ungefär 17 mil söderut. Och den 15 augusti skulle flyttlassen gå, så man hade 5 dagar på sig att packa ihop allt man behövde för en färd till en annan ort. Det var lite ovisst hur länge man skulle behöva stanna. Luther och Käthe, de beslutade sig för att trotsa försten Johan den ståndaktiges order och stanna kvar i Wittenberg. De öppnade sitt hem och ordnade om det till ett sjukhus, kan man säga, där de tog om hand pestsmittade som inte hade annan vård. Och till sin hjälp så fick de Bogenhagen, Johannes Bogenhagen, som hade blivit änkling på grund av pesten, och Bogenhagen var en av Luthers medarbetare. Och mitt i den här hektiska perioden när de hade öppnat sitt hem och tog hand om pestsjuka, så får Luther ett brev från prästerna i en annan stad, Breslau, med frågan om man borde stanna kvar eller fly pesten. Och Luther hade ju givetvis inte tid att svara under den här perioden. Men i november, när pesten var över i Wittenberg, då svarade han. Och det här svaret, det kom i form av en skrift som då alltså såg ut så här. Och den trycktes och spreds i upplagor utöver hela Tyskland. Den översattes och spreds i Sverige och många andra länder. Så det här var en ganska spridd skrift och den har tryckts i flera upplagor i svenska. Där den näst senaste, före den översättning som kom i år, i Johanne Lunds skriftserie Ingång. Så nummer 1 i Ingång innehåller en översättning av större delen av den här pestskriften. Så den finns att få tag på modern svenska alltså. Men i alla fall så översattes den här gång på gång till svenska. Eller trycktes i nya upplagor under hela perioden som pesten drabbade Sverige. Och så gjordes i många andra protestantiska länder också. Därför man tyckte att Luthers råd var faktiskt ganska intressanta fortfarande flera hundra år efter att skriften hade skrivits. Är det rätt att fly från en dödlig pest, blev den svenska titeln. När Luther skriver sitt svar så behöver man veta, eller kan man se att det finns någon slags resonansbotten, skulle man kunna säga, under hans svar. Det finns några grundläggande teologiska punkter som styr hans svar. Även om man inte tar upp de punkterna på ett väldigt tydligt sätt i skriften. Det man kan notera är att när Luther skriver den här skriften så är det inte teorier för honom. Han har praktiserat och levt ut en teologi som han svarar med hjälp av. Och den teologi som fick honom att stanna kvar och inte fly från pesten, den bottnar alltså i rättfärdiggörelseläran och kallelseläran. Och rättfärdiggörelseläran, ja,
Den handlar ju om att jag är fullt känd, älskad, förlåten och upprättad i Kristus utan egna goda gärningar. Och kallelseläran, den handlar om att medmänniskan, inte Gud, behöver mina goda gärningar. Och just när jag tjänar medmänniskan, då tjänar jag Gud utan att det för den skull blir förtjänsten för honom. För Luther tänker sig alltså att Gud har fått det han behöver i Jesus Kristus. Men mina medmänniskor behöver praktiskt konkret kärlek. Och det vill Gud att jag ska dela med mig av. Och om jag har fått ta emot rättfärdiggörelsen, fått det som gåva, då kommer jag av min tacksamhet att vilja tjäna medmänniskan. Och där har vi alltså kallelseläran. Och de här två, kan man säga, tvillinglärorna, det var de som förändrade hela norra Europa vid den här tiden. Kallelseläran, det är den som gör att Luther väljer att stanna kvar och tjäna sina medmänniskor. Och de här två ligger som sagt till grund för Luthers skrift. Men därmed inte sagt att det är all teologi som skriften hanterar eller utgår ifrån. Så nu kommer jag att ta ett avsnitt till i nästa lilla filmsnutt.